Vi är uppe i fjällen i Vålådalen och ska åka och springa Salomon 27. Den går över tre fjäll och egentligen var riktiga loppet i igår. Så vi såg starten, eller vi såg några startar igår för det var utspridd starttid. Men man kan göra loppet under hela veckan, så vi är på väg och ska göra loppet idag. Kul, kul. Nice, amen. Kolla vad fint. Det är bättre väder idag också än igår. Då var det helt okej, men idag är det lite mer sol. Då är vi vid sekretariatet. Ska hämta våra grejer. Ja. Redo för race. Då kör vi. Okej, det börjar uppför. Oj, här ska upp. Okej, det börjar ganska kraftigt uppför. Vi har sprungit 1 kilometer uppför. Känns det bra? Ja. Lite lera. Det här man skiljer agnarna från vetet. Jajamän. Okej, så hade vi gått dit, det berget. Hade vi kommit till Klipphögarna. Supercoolt ställe. Där vi var en gång förut. Jag var där flera gånger. Men nu ska vi alltså rakt fram. Mellantid. För 2 år sedan när vi var här simmade vi i Rannesjön. Bra. Ja. Så var det en massa renar där också. Lite banan. Vad tror du? Det bar. Det bar. En banan. Okej, vi är på väg upp mot andra toppen. Här är det brant. Varmt och skönt väder. Fin utsikt. Brofjället. 15 km klara av 27. Här är vi på en parti med lera och såna här. Fint men lerigt. Ja, jättefint. I början var det lite enkelt med lera. Nu är det lite mer jobbig lera liksom. På väg upp mot sista toppen. This I call hill. Not the hill. Oops. What is it? Nu är det bara ner för typ på
sen är det mål. Fem meter kvar. Man mosar. Och det är upploppet. Slutsputten. Team Lost går in för mål. Publiken hejar. Alla skriker. Team Lost, kom igen. Sista 100 nu, kom igen. Mosa. Va? De skriker mosa. Mosa nu då. Kom igen. Heja Fanny. De ser Fanny först. Fanny kommer svingande. Åh, Patrik efter. Oj, oj. Åh, här kommer han. Och här är målet. Åh, vi tar handen. Åh, hej, hej, hej. Hej, hej, hej. Oj, oj, oj. Team Lars kommer i mål. Och alla skriker. Mm. Och så ska vi dutta den där. Ja. Mål. Hur känns det? Hur känns det för dig? Ditt första 27K. Ja, Salmon. Det var kul. Ja. Det var mycket här. Är det så att du har drömt om detta? Ja. Det var lerigt alltså. Sjukt lerigt. Och jätteroligt. Många höga berg. Så. Vill du ha en bild? Ja. Nu är vi tillbaka i Vålådalens fjällstation. Mm. Vad gör vi? Vi har ätit middag. De har ett kök här nere så man kan laga lite middag om man vill. Om man inte vill äta restaurangen så vi lagade lite middag. Och nu så hittade vi en badtunna. En? Tre. Det fyra. Finns ju jättemånga badtunnor. Fyra stycken och bastu och grejer. Så då tänkte vi att då kör vi lite så här återhämtning här. Ja. Mm. Hur gott. Mm. Vad tyckte du om loppet då? Det var kul. Det var kul. Mm. Det var fint. Det var jättefint. Det var fjäll. Det var lite lerigt på vissa ställen, men lite. När vi sprang runt Mullfjället för några dagar sedan, då var det liksom lerigt 99% av tiden. Ja. Och så regnade det. Här var det lerigt vissa partier och sen var det jättefina stigar de andra partierna. Mm. Så kom hit och kör. Ja. Man kan köra hela veckan. Ja. Ja, det var jättebra nu att man kunde köra olika dagar. Mm. Superbra grej. Jag skulle vilja köra det långa. Ja. 42 va? Precis. Det hade varit coolt. Ja. Och så finns det ju kortare också. Men det här var i alla fall superfint. Mm. Det är myggor här, så det är massor med myggmedel på oss. Inte jag. Inte? Nej, det är bara mosa. Jag har myggmedel på mig. Glöm inte bort att prenumerera och likea. Och kommentera någonting kul. Mm. Skriv vad du tyckte om loppet. Mm. Så om ses vi snart igen. Hejdå. Hejdå.